Här för att dela ut priset, Mr. Sportspegeln Mats Nyström. Ett sånt här liveband skulle man ha om man presenterar Sportspegeln på söndagarna. Vilken härlig stämning det är. Tack. Den första Sportspegeln sändes i januari 1961. Sedan dess har ett av Sveriges äldsta program ändrat färg och form många gånger. Medarbetare har kommit och gått. Men grunden har alltid varit densamma. Att skildra samtidens idrott. Det finns reportage som träffar mitt i hjärtat, som stannar kvar där länge. Sportspegelmötet med Filip Jönsson lämnade ingen tittare oberörd. Assistans dygnet runt. Så ser det ut för mästerskytten från Mariestad. Han har en sällsynt och elak sjukdom som omvandlar muskler till fett. Ändå är Filip starkare än de flesta av oss. Varken sjukdomen eller pandemins utmaningar stoppade honom. Filip åkte till Tokyo med sitt luftgevär, satte rekord och vann Sveriges enda guld i Paralympics. Han är en inspirerande förebild som visar att det går att prestera på högsta nivå trots tuffa omständigheter. Det här är din kväll. Filip Jönsson är årets Sportspegelpristagare. Det känns hur underbart som helst. All träning har gett resultat och det är obeskrivlig känsla alltså. Jag heter Filip Jönsson och är 27 år, bor i Mariestad och är paraskytt. Jag har en sjukdom som heter Duchennes muskeldystrofi. Det är en progressiv sjukdom som bryter ner musklerna och bildar fettvävnad istället. För tillfället så finns det inga mediciner för att göra det bättre, utan det är mer bromsmediciner. Det drabbar ju alla muskler, även hjärta och lungor. Filip tränar mest i hemmet. Skotten går från vardagsrummet till tavlan i köket. Men eftersom hans muskler inte fungerar måste pappa Mats ladda och ställa in allt. Svänger lite vänster. Under pandemin kunde Filip knappt gå ut på 14 månader. Men i Paralympics gjorde han sitt livs tävling och vann guld med paralympiskt rekord. Bevisa i omvärlden att även fast man har så stora funktionshinder och inte klarar sig själv överhuvudtaget så och lyckas ta medalj och prestera på den yttersta elitnivån, det betyder mycket. Vad kände ni när nationalsången spelades? Jag bara grät av lättnad. Först och främst vill jag tacka för det fina priset och den fina applåden. Det berör väldigt mycket. Det är ett pris som jag inte kunde drömma om att jag skulle få. Och det är ärofyllt att få ta emot priset.
Jag vill även rikta ett stort tack till alla som har stöttat mig genom åren och bidragit till den positiva kille jag är och alla framgångar. Sen vill jag även rikta ett extra stort tack till familjen som är med på alla tävlingar hemma och stöttar, och alla andra som vet att de har bidragit till dessa framgångar. Tack.